Nu ska vi kapa och då är det så här. Jag brukar använda sågen först och sen sista med den här vinkelslipen för att det blir bättre. Det sprutar ju lite, så tänk på att täcka över om ni inte har tagit ut alla säten. Så är det. Nu kör vi.